Nu är det taktiksnack inför finalen som lag vit klädda i svart ska spela mot Sunnersta som sitter där borta och taktiksnackar. Och hur många medaljer du har i fickorna? Och spända men trötta efter dagen. Det blir sjätte matchen de spelar. Och här borta så spelar lag svart klädd i vitt. Det är lite förvirrande men de spelar match om tredje pris och just nu så leder de sin match mot Lagalong 100. Publiken som har varit månghövdade här har börjat tunnas ut lite grann under dagen när lagen har åkt hem med sina medaljer runt halsen. Det har varit en fantastisk dag och en match kvar som sagt och nu håller vi tummarna för vårt finallag.